Men de är roliga. Jag tänkte säga. Jag vet vad jag tänkte säga. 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 J
Har du inte varit och sökt på receptionen? Jag har gjort det i 25 år och tag. Ska jag köpa åt dig? Vi har en som är lite spekulant där nere. Men då är det din bil som heter Sol. Jag har en kabel till som jag heter Montyra. Alla har nog mest blivit så. Det finns det som... Tiden fotograferas igen i de nya applåder. Första priset, de här är bäst. Och sen är det inte nog med det, utan sen Bea och Rolf kommer fram. För han har ju ett vandringspris som går till de som är bäst. Tack så mycket.
riktigt noga så blir det en rasin.
får nog vara det. Ja. Det är lite... Polera till någon bil. Vad sa du? Då får du väl polera till någon bil. Ja då. Jag har vita kompakten står där ute, men jag var inte anmäld. Nej, jag ska försöka. Är du med i någon klubb då, nu då? Nej, inte direkt. Ja, det var nog bromsarna, men vi hörs. Ja. Ha det bra. Nej.